Hej, jag tänkte jag skulle visa min ficklampa som jag nyligen införskaffade, och den har ersatt nu min pannlampa som jag haft under en längre period, men den har tyvärr gett upp nu. Och då införskaffade jag en handlampa, tänkte jag skulle testa det den här gången. Och i mitt fall nu så blev den Clarius, och den modellen heter P2A, och den drivs med två stycken AA-batterier. Och det gör ju att det är lätt att få tag på batterier om man är ute och reser. Risken annars är ju att om man har specialbatteri eller fotobatterier med mera, då är det lite, kan det vara lite bökigt att få tag på det. Men AA-batterier, det har ju vilken livsmedelsaffär som helst. Och den kan då lysa då ungefär 33 timmar. Och det tycker jag är helt acceptabelt då. Och den ger ifrån sig 245 lumens, och det är ju bra mycket mer än vad min pannlampa i alla fall gjorde då. Och det känns rätt så bra, speciellt om man är ute och går på kvällen då. Så har man i alla fall lite kräm i den här ficklampan att kunna lysa upp. Och den har två lägen då. För första ska vi säga att baksidan här så finns knappen om man på och av då. Så det är ingenting man vrider eller någonting som en gammal maglight, utan det är en knapp här bak. Och trycker jag på den så ser ni att det lyser nu. Och det finns två lägen. Det finns standardläget och sen så ett ökat läge då, som är det starka skenet då. Och det man gör det är att man vrider på den främre delen här, vrider man den lite grann, då sätter man igång det här skarpa ljuset då. Jag tyckte det var en bra idé. Den väger ju lite grann. Jag har inte någon exakt siffra på det, måste jag säga. Jag ska försöka skriva upp det då här. När ni ser det så ser ni säkert det i bild nu. Men jag tycker att den är riktigt stabil. Den är robust. Den är military grade som man säger då, alltså att den är anpassad och militärt med deras specifikationer, vad den skulle kunna klara av, jag förstår. Så det är ju en viss, ska man säga, det känns ju lite säkert i alla fall att den ska vara robust. Så det är ju intressant. Det finns en liten sån här pennklipp här mitt på, och kunna sätta fast den i någonting. Och det finns även uppe på vid knappen här så finns det två stycken hål. En på den sidan och en på andra sidan då, som man skulle kunna fästa någon typ av snöre i alla fall. Om man nu vill hänga kring halsen kanske eller liknande då. Så det var jag införskaffat nyligen. Clarius P2A.